Ludde. Ligg. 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 Ligg, Lucia. Ligg. Ligg. Duktig! Duktig flicka! Varsågod. Nu Ludde. Ligg. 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 Kommer du ihåg hur man gör? Ligg. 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 Duktig. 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 Bra Ludde. Lucia. Ligg. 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 Duktig. Duktig. Så fin. Så fin Ludde. Ska vi visa andra tricks? Ska vi visa andra tricks? Ska vi visa sitt? Das. Duktig. Så fin. Ja. Hårdisen. Ja, hurra! Hurra! Oj, oj, oj. Vad väntar du på? Väntar du på godis? Du säger ligg. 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 Hej! Vad gör du? Ligg. Ligg. Nej men duktig. Duktig. Så det ska man göra.